Hej och välkommen till Just nu på TV4 Play. Med mig, TV4-rösten. Och det här är det som händer just nu på TV4 Play. Sonny från Torpederna är nu ute från kåken och har anpassat sig helt till ett normalt liv. I senaste UFC Now kramas männen vidare. Kramar i världsklass har vi även i glamour. Här kramas det. Och de kramas. Och ja, nu kramas de också. Och de. Och så de igen. Ja, ni ser. Vem är bäst i Sverige på att ha kläder på sig? Svaret får du i She's Got the Look. Och i veckans avsnitt av Pokémon hittar de en ny, helt okänd Pokémon. Allt detta och mycket mer hittar du just nu på TV4 Play.